Och alla pengar som jag haft, de lät jag gå i vänners lag. För allt det onda som jag gjort fick ingen sota utom jag. Och allt det dumma som jag sagt, det vill jag inte minnas mer. Så låt oss ta ett avskedsglas, godnatt, må glädjen lysa er. Och alla vänner som jag haft, de tycker det är synd jag far. Och alla älskare jag kysst, de önskar nog jag stannat kvar. En stöter ut, en lägger vid, och livet tar och livet ger. Jag går min väg med stannan i, godnatt, må glädjen lysa er. Ett sista glas, godnatt, må glädjen lysa er. Carriato med ett sista glas. Vad säger du, Alex? Jag blir alldeles tokig. Carriato, jag börjar liksom längta till fredagarna extra mycket på grund av dig. Och jag blir inte besviken nu heller. Och, det, och så var det så här... typ märkligt och mäktigt, och koreografin som du och Sasha, du vet, när det är så explosiva dansare fast soft musik och allt är så här Sven-Bertil Taube och Beyoncé, man blir förvirrad. Jag uppskattar när det är annorlunda och spännande och snyggt. Ta över, Kirsten. Jag tar rygg på dig. Jag tycker det här var skönt outside the box. Liksom helt utanför ramarna. Vi ber ju er att tänka, vi ber er att ska det hända någonting. Och varje ny stor stjärna som har tänts har alltid gjort något som ingen annan har gjort tidigare. Recept. Jag ger över till min väninna. Kirsti, yes. Det var det här jag menar med att man ska ha samma kvalitet på dansen som sina dansare. Inte... Riktigt snyggt, läckert nummer, Kadde. Så bra! Ja. Och vet du, trots att du hade andra människor på scen så föll allas ögon på dig. Mina ögon var 100% fokus på dig. Mua. Och som du var nervös för det här numret, Kadi. Bra jobbat. Gå ner och snacka med Gina. Snyggt.